Ska vi ta en sån här då kanske? Zucchini. Jag heter Noah och jag är pescetarian. Och det betyder att jag inte käkar kött fast jag käkar fisk och skaldjur. Noah i Uddevalla har ätit mer vegetarisk mat i några år nu. Och det är fler och fler som säger att de gör det. Det har företaget Novus sett när de har frågat vuxna om deras matvanor. 2020 såg de att så här många, 27%, sa att de åt vegetariskt någon eller några gånger i veckan. Ett år senare hade det ökat till 36%. Av de som vill äta mer vegetariskt säger de flesta att de vill göra det på grund av att de tänker på klimatet, sin egen hälsa eller som Noah för djurens skull. Jag har nästan alltid hela mitt liv varit djurintresserad och nära djurvän liksom. Jag ville att djuren skulle må bra. Alltså, man har ju ätit djur superlänge. Mm. Borde man sluta med det, tycker du? Nej, men jag tycker att man borde dra ner på det. Man kan ju inte direkt bara, nu får ni sluta och slakta djur. Det tar lång tid. Ju mindre som käkar kött, desto mer vegetarianskt eller veganskt hamnar i butikerna. Alltså, jag har ju hört folk säga att man måste käka kött för att leva. Men jag har ju varit pescetarian i 2 år och jag lever ju liksom fortfarande. Livsmedelsverket, som ger råd om hur och vad man ska äta, skriver på sin hemsida att det är bra att ha koll på vad det man äter innehåller. Särskilt om man väljer att inte äta vissa saker, som till exempel kött eller fisk. Då säger de att det är viktigt att hitta annan mat som innehåller rätt slags vitaminer och näringsämnen så man får i sig det man behöver. De säger också att det är bra för både hälsan och miljön att äta vegetariskt. Men gud. Du skämtar med mig. Men du äter ju fisk. Och fisk är också djur. Mm. Tycker du inte synd om fiskarna? Jo, men jag käkar bara fisk som är i havet. Och sånt där är inte fisk som är odlat i bassänger och så. Djur som har levt ute i naturen har ändå fått uppleva mer. Men tycker du att alla borde vara vegetarianer eller veganer, pescetarianer? De får väl göra som de vill. Jag kan inte styra och liksom ställa vad de ska äta och göra och så. Jag vill ju helst att de ska käka mindre kött i alla fall. Finns det någon kötträtt som du saknar då? Isterband. Isterband? Ja. Okej. Okay. Eller en kebabpizza. Ja, okej. Okay. Det är väl typ det jag saknar mest.